Ja. Alright, folk, välkomna till videon på kanalen. Fett kalasen på Dunder. No shave hela november. Kolla mitt skägg. Alltså, kolla på det. Alltså, det här är kaos. Det här är kaos. Vi har alla haft så mycket. Vad är det för dag idag? Är det den 13? Idag är den 13 november 2019. Bam, dubbel upp. Zubaya är på. Tack som fan till alla som har köpt merchen också, by the way. Länk finns i beskrivningen. Jäkligt kul. Det är fett många som har klippt hem en caps. Eller två. Tisha, hoodie. Fett kul. Tack som fan. No shave november. Jag kommer inte raka mig under hela månaden. Det är kaos just nu. Vissa hår som är större än andra. Och allt möjligt. Det är knas. Men jag ska försöka hålla hela november ut. Jag får se hur det går. Jag tror att jag kommer klara det. Men vi testar det. Börjar klia massa grejer här, så. Ja. De där, det är inte det vi ska snacka om idag. Idag ska vi bestämma vad jag ska äta i 24 timmar. Ja, det här hjulet fick jag av en kille som hade gjort den på Träsöjden för kanske, jag tror det är kanske ett halvår sedan. När fick jag den? Var det Dreamhack? Nej. När fick jag den här? Alltså ärligt nu, jag kommer inte ihåg. Det var på BAP. Nej. Okej, jag tror jag fick den här av en kille på BAP. Han kom fram till mig när jag ska käka hamburgare och jobba. Den är till dig, Sampe. Jag fick den av en kille som kollade på min YouTube-kanal och så vidare. Så stort tack till den, jag har gjort den på Träsöjden. Det står ingen namn någonstans i alla fall, men det är ett Supreme-hjul i alla fall. Och det, min första tanke var att det här kan man göra roliga grejer av. Så det vi har gjort är att vi har, jag skriver en massa random maträtter och frukostar och allt möjligt. Sen kommer jag bara spin the wheel helt enkelt, och där den landar, det ska jag laga och käka helt enkelt. Så det kommer bli sjukt kul. Förra gången så fick ni bestämma och rösta på Instagram story vad jag skulle käka i 24 timmar. Men idag kommer faktiskt det här hjulet att få bestämma. Om ni taggar de här videon, glöm inte att pausa det nu, lämna like och prenumerera på kanalen, för annars det kommer en kille till din dörr och knacka på och be dig göra det istället. Så att det är liksom lite antingen eller där. Så prenumerera nu. Klockan är 11.26, så jag tänker att jag kör från typ 11.30 idag till 11.30 imorgon på torsdag då. Idag är onsdag. Så det jag då skriver ner här, det är lite random grejer. Nu ska vi ha frukost, vi ska käka frukost. Jag har varit vaken typ 2 timmar, men skitsamma. Så det kan bli är då flingor och mjölk. Det kan bli en banan, det kan bli en omelett. Det kan bli gröt, alltså havregrynsgröt. Och det kan bli en rostad macka. Eller så kan det bli det bästa, som jag tycker typ det här är det bästa. Det är våfflor. Men ska jag vara helt ärlig, omelett är också riktigt nice. Så jag hade blivit glad med för en omelett också. Och de gula, det är, jag har valt gula lappar. Det är liksom lite så här rare special item, ni förstår vad jag menar. De är orange, men, ja. Vadå, vad är det? De är gula för mig. Är jag färgblind? Det här är orangea lappar. Ja, jag vet inte, nu kommentera vilken färg det är. Det är lite såhär Gröna Lund-känsla. Liseberg kanske som har tidigare. Tivoli, är vi redo att snurra det här hjulet. Så ge oss något riktigt gott, eller kanske något äckligt, vad vet jag. Fast allt där är egentligen ganska gott. Men jag ställer bara 3, 2, 1, spin that wheel. Är det vad jag tror att det är? Vad är den här mest på? Vad är den här på? Kan det vara, det kan vara både och. Vad är det mest på? Vad är det mest på? Antingen är det flingor med mjölk. Nej, alltså kolla, den är på båda. Oj, helt ärligt nu, den hamnade typ på båda det. Jag vet inte riktigt, grabben som har byggt den här, jag vet inte, hur tänkte du här? Okej, skitsamma, jag tänker så här. Jag har inte käkat eller gjort våfflor på extremt länge. Så vi kör lite våfflor, den hamnade ju typ på, den hamnade på våfflor, om jag ska vara helt ärlig. Men samtidigt så var den, om man drar den lite så, då skulle man kunna säga att den hamnade på flingor med mjölk. Men alltså, jag tror den är lite mer på våfflor och jag vill jättegärna ha våfflor. Vi kör våfflor, inga konstigheter. Let's go, vi drar till köket, gör vår grej, gör lite frukost, dubbel upp. Damer och herrar, vi ska göra lite våfflor. Och grejen med det här är att vi kommer lägga in allting i Lifesum i den här videon. Allt vi käkar kommer vi lägga in i Lifesum, skriva in många gram av allt vi käkar och så vidare. Och sen i slutet av videon, då ska vi räkna ihop allt som allt. Hur mycket kalorier vi landar på, fett, protein, allt möjligt under de här 24 timmarna. Jag är då ambassadör för Lifesum och det är jag faktiskt stolt över, om jag ska vara helt ärlig. För det är en riktigt bra app där man kan räkna sina kalorier, hålla koll på sina kalorier, hitta recept och massa grejer. Jag kommer snacka mer om Lifesum-appen lite längre in i videon. Men det jag vill säga är att vi kommer räkna allt jag käkar och allt möjligt genom hela videons gång i Lifesum-appen. Och idag kommer vi använda oss av ett recept som står på den här. Som luktar extra, alltså den här lappen, jag vet inte vad det är. Det luktar så jäkla äckligt, alltså jag överdriver inte, jag vet inte varför. Men vi kör, det är 50 gram smör eller margarin, det är 2 ägg, det är 7 deciliter mjölk. Och det är 6 deciliter vetemjöl och det är 2 kryddmått salt. Och sen står det lite vad man ska göra. Och vet du vad, vi köper det, det var så jäkla länge sedan jag gjorde våfflor, så det är helt sjukt. 50 gram smör som vi ska mikra, det ska till en värma så allt möjligt. Så vet du vad, vi ställer in det i mikron och så bara kör vår grej. Så Let's go, lite frukost, bam, bam. Låter det svalna, det pallar inte jag. Vi kör 1 ägg, lite sisådär, hej ho, snyggt där koningen.
Jag har ju då en elvisp hemma, men jag tänker att man vill ändå köra lite mer old school, lite så här sin egna grej, förstår jag menar. Därför använder vi sån här som man gjorde i hemkunskapen. Man kanske hade elvisp där, jag vet inte. Man hade elvisp. Ja, man hade elvisp. Okej, nu har inte jag någon riktig mjölk hemma. Vi har jättelite bara. Men vi har massa såna här hemma. Jag vet inte riktigt, det står att det är för kaffe. Jag vet inte riktigt, och det här är så nära mjölk jag kan komma, tror jag. Så jag ber om ursäkt nu att vi inte har riktig mjölk. Och jag har en bit till affären, så jag tänker att jag är riktigt hungrig. Så det blir bara, det blir sån här nu. Vi får hoppas på bästa. Okej damer och herrar, vi fick vänta fett länge, men grejen med det här är att det är väldigt så här tjockt järn, så det tar lång tid för själva smeten att bli varm och klar. Men jag tror det är hyfsat klart, men vi kollar. Alltså det skulle kunna bli mer, men nej, jag vet, alltså, nej, det är inte... Jag skiter i det, jag kommer käka det nu. Det kommer smaka deg. Det där kommer smaka deg, åh fy fan. Nej, den är hård, alltså jag lovar, den är hård. Nej, tro mig, det kommer smaka deg. Ja, men då får det smaka deg. För jag känner att jag måste käka nu, min kagge skriker, alltså bokstavligen, den är så... Zaugen på något alltså. Nu ska vi smaka det här, vi har lite honung på det. Vad sa du? Honung. Och så sväller vi på, jag ska bara se, hur ska vi få upp det så att det blir fint här? Ja, det blir inte fint någonstans. Det blir verkligen inte fint någonstans. Vet du vad vi gör, bara så, bam. Kör lite honung på det. Så där. Så kollar vi hur de här våfflorna smakar. Det här tror jag är belgiska våfflor. Jag vet inte riktigt om det stämmer. Ja, bra. Jag tycker det är bra. Okej, lite deg. Det var gott. Det var gott, okej. Jag ska avnjuta lite våfflor nu. Kanske typ två till. Må lite bra. Mätta kaggen lite. Sen ska vi räkna ut i livesam hur mycket kalorier, fett och allt möjligt vad jag precis tryckte i mig. Ska visa lite appen fungerar också. Så det kommer bli intressant. Tjena sen. Hallå, vakna. Tjena. Tja. Hej allihopa, nu är jag säkert klart och det har gått en stund, det tog mycket längre tid än vad jag förväntade mig att göra de här våfflorna. Alltså att ha dem i järnet och så vidare, för det var så tjock smet, eller det var så tjockt järn typ, den är lite trasig för det, skitsamma. Klockan är faktiskt 12.58 nu, klockorna, jag sitter här och kollar på First Boy och hans farsa podcast. Ändå rätt skönt att lyssna på och sitta och käka liksom. Sen är jag bara degat liksom. Jag har käkat klart nu. Daniel bakom kameran käkar lite också. Så vi käkar ungefär halva var tror jag. Jag tror jag käkar lite mindre än halva smeten. Men jag avrundar lite halva ändå. Jag har lagt in allt i live som här som ni ser. Så då ser jag att det landade på typ 1006 kalorier. Ja, det är väldigt mycket för en frukost. Och vi har en hel del kolhydrater. Protein, inte jättemycket. Men det var en riktig... lyxbulkfrulle. Men det fick det bli då. Så då ska vi bara, ja, vi lägger in den här bam. Och då står det hur mycket mer käk vi får käka då, vilket är 2432 kalorier. Men idag är det ett undantag. Idag får jag käka lite som det blir på djuret, för det är djuret som bestämmer helt enkelt. Och jag fick inte en så jätteglad gubbe där, om jag ska vara helt ärlig. Jag tror den tyckte att jag käkade lite för mycket kalorier till frukost, om jag ska vara helt ärlig. För er som inte har jättebra koll på vad appen gör, det är då att man lägger in sina måltider, vad man käkar, och man kan liksom ta en grej och scanna. Jag kan visa här. Jag kan gå in här på frukost igen, jag trycker på streckkod. Bam, jag kan ta typ, jag kan ta till exempel den här Nocco. Och det jag gör då, att jag bara scannar den så, bam, då kommer upp Nocco, BCA, persika, 13 kalorier. Lägg till den så där, bam, klickar på klar. Och då, den här fylls på ännu mer då och står, ja, nu kan du bara käka 2419 kalorier istället. Så det är ett väldigt, väldigt, väldigt bra sätt att hålla reda på hur mycket kalorier, fett, protein, makros, kolhydrater och allt vad det nu finns. Man käkar om dagen och vad man får i sig och kollar så man får i tillräckligt mycket eller för lite eller vad det nu kan vara. Och den här appen har jag använt mig av alla gånger jag gått på diet och deffat, bulkat, allt möjligt. Så det här är en app jag verkligen brukar använda. Och när jag bara går i matbutiker och bara, ja, men undrar om det här innehåller mycket kalorier, då tar jag bara upp den här scan-grejen och scannar varan och så ser jag direkt. För de har, alltså utan att överdriva, allting tror jag i den här appen. Alla varor som finns, som säljs i matbutiker och allt möjligt det finns, har de i appen, vilket är sjukt bra. Det här är en av väldigt, väldigt många grejer som finns i den här appen.
Och det är sjukt nice. Och det här ska vi använda på varje grej vi käkar då. Men till er som undrar om det finns någon länk till appen och vad den heter och så vidare. Den heter Lifesum som jag sagt 1000 gånger innan. Jag kommer ha 2 länkar i beskrivningen. En gratis version. Så om ni känner att du vill testa på appen, gå in och kika in den, testa appen. Och om du känner att du vill ha en uppgradering av appen, så kan du gå in på länk nummer 2. Om du går in på länk nummer 2, då kan du köpa premium för 30% rabatt. Ni får premium för 28 kronor i månaden. Och det är stor skillnad på, alltså, icke-premium och premium. Så om ni känner att ni vill gå på en diet eller typ bulka eller bara göra någonting och hålla extra koll på era kalorier, för tro mig, det är, alltså jag menar det verkligen, det är bra rekommendation där. Kolla in länken, jag länkar både på scenen och där är samarbetet med Lifesum, men tro mig, den är riktigt bra. Och med det sagt ska jag nog chilla vidare lite, för jag är så otroligt mätt nu. Jag ska kolla vidare på lite YouTube och grejer på TVn. Och sen kanske jag laddar upp inför ett gympass idag nu på dagen. Kanske det blir något käk innan, men vi får se vad hjulet snurrar åt oss. Så tjena tjena. Det har gått några timmar nu tror jag, eller det har gått typ 2-3 timmar. Jag har suttit och spelat lite CS, jag var degad, jag har lagt upp en video. Om ni inte har sett den, kan ni kolla på det, jag kommer länka i beskrivningen. Det är en Twitch highlight video när jag öppnar lite knivar, eller jag öppnar en kniv i CS och sen så är det lite sjuka plays och så vidare. Skitsamma, den finns länkade i beskrivningen. I alla fall, det är dags för lunch och det börjar bli mörkt ute, men det är ju mörkare tiden nu så att säga. Det är vintertider till och med. Nu har vi skrivit dit Max, Donken, Subway eller Thai. Thai då, thai mat helt enkelt. De guldiga, det är de jag helst vill ha med sig så. Vi får bara hålla tummarna att det blir någonting av det. Och nu ska vi spinna wheelet och kolla vad det blir för lunch. Vi är redo och vi gör vår grej. Jag säger bara 3, 2, 1, säg ett ord. Kaken. Ja, kaken. Ingenting. Kokolina. Donken! Alltså, okej. Ska jag vara helt ärlig? Så tycker inte jag Donken är jätte nice. Jag tyckte det förr i tiden, typ chicken nuggets och grejer, men jag tycker inte så det är så jätte nice. Nu tänker jag så här, vi skulle kunna göra en twist på det hela. Vad säger du om det här, Daniel? Jag tänker typ att om det handlar på vit nu, vi tar bort lapparna. Om det handlar på vit så får jag käka typ någonting med kött och sådär. Om det handlar på rött så är det typ veganskt. Eller kanske borde ta tvärtom, för rött kanske är så här kött. Så om det handlar på rött så är det kött. Om det är vitt så handlar det på veganskt. Ska jag ta något som, ska vi köra det? Om det är vitt handlar det på veganskt. Då måste jag köpa något veganskt, typ en vegansk burger. Jag måste göra det. Spin that wheel. Men vad fan? Spin that wheel. Men vad fan? Alltså vad hände? Det är hjulet. Jag ska bygga om den här så att den här funkar. Spin that wheel. Okej, jag ska inte kolla. Jag ska inte kolla vad det blir. Nu ska jag rädda. Jag ska rädda ett djur genom att få den vita, okej? Okay? Gillar Greta mig nu om den kommer på vit? Ja. Vad gör du? Okej, det är för Greta. Nej, det blev kött. Det blev ju vitt! Det blev ju vitt! Okej, okay. Jag ska käka veganskt på Donken. Vi vill se hur det här går helt enkelt. Vi har en Donken typ såhär 10 minuter därifrån, så vi drar dit och käkar en vegan. Alltså, ska vara helt ärlig, jag tror jag aldrig har käkat någon vegansk på McDonalds i mitt liv. Alltså, aldrig! Alltså, det här vädret, hur deprimerad blir man då? Det är helt sjukt, klockan är 3 på dagen liksom. Ja, ja. Men nu ska vi dra iväg i alla fall. Vi rullar äntligen ut, så får se hur gott en vägg och burgare på Max. Jag tror det finns lite olika alternativ. Jag ska fråga dem om de rekommenderar något bra. Fan, jag älskar det här vädret. Det är nice. Jag har inte ens vinterdäck. Jag kommer få en sladda och hamna i ett dike nu på vägen där. Men jag är det. Så vet ni varför och vad som hände. Hej. Då har vi det. Donken. Senast jag käkade på den här Donken, alltså just den här, det var alltså säkert en 3 år sedan, alltså. Jag vet inte, 2-3 år sedan. Jag alltså Donken generellt, alltså jag käkar aldrig på McDonalds. Det är helt galet. Men vi kör driven runt den med bilen och så kollar vi vad de har för smått och gott helt enkelt. Hej, välkommen, det går bra att beställa. Tjena, tjena. Jag tänkte kolla, vad har ni för veganska burgare? Veganska, vi har en McVegan och vegetarian. Okej, okay, jag tar en McVegan då. Vill du ha menu på det? Ja, men det kan jag köra faktiskt. Yes. Och sen klicka. Så en Cola Zero på det. Så tar vi en Big Mac. Big Mac meny? Ja, kör på det också. Någonting mer? Nej, det är nog bra så. Tack så jättemycket för att du kommer fram till nästa vecka. McVegan, jag hörde Ysens stream att han säger att den är fett nice. Han bara, testa den grabbar, testa den, den är tjockt nice och bla bla bla. Jag bara, okej. Okay. Så det var när hon sa det så fick jag flashbacks från Yasin sa det. Så jag tänkte bara, okej, okay, vi testar den. Fan, de hade bara 2 veganska burgare. Jag tror de skulle ha typ 4-5 olika alternativ. Ja, men tackar, tackar. Yes. Luktar Donken direkt när man fick in den i bilen. Åh, jävlar vad det luktar. Nej, jag gillar inte den här doften. Lukten, ingen doft. All right, vi ska kolla hur den här burgaren smakar då. Det är då en McVegan. Jag har aldrig testat den här. Så det är min lunch. Vad är det för något? Den såg inte så saftig ut om jag ska vara helt ärlig. Den såg riktigt torr ut.
Jag har faktiskt aldrig käkat så här mat i min bil. Jag sa till mig själv att aldrig gör det. Men idag händer det ändå. Det luktar fan gott. Tycker du? Ja. Ja, nej, det var min Big Mac som luktade. Ja. Ja. Schysst. Mm. Alltså, den var inte så tokig. Helt ärligt. Men det var som att äta luft. Men det smakade inte jättemycket. Men det var ändå helt okej. Okay. Jag ska inte ljuga. Jag sitter i min bil och käkar en vegansk burgare från McDonalds. Förstår du svettnivån på den här? What would Joppe do? Alltså om Joppe hade sett mig nu. Alltså jag vet inte vad han hade gjort. Nej, alltså på riktigt. Det här funkar. Det är ingen värsting. Vi har lite pommes också. Det är bra. Jag gillar pomfitterna. Vi har pommes. Vi har en vegansk burgare. En Big Mac till Daniel. Schysst liksom. Tackar. Som sagt, ska avnjuta min lunch här i mörkret, i regnet, i kalla fina Sverige. Så hörs vi, tjena. Är vi live? Vi är live. Måltiden var klar, eller klar nu. Och om jag är mätt och blåten, nej, det skulle jag nog inte våga säga. Men vi lägger in i live sam ändå. Vad heter den? McVegan heter den. McVegan. Är det 438 kalorier eller sådär? Det är det va? McVegan började 18 gram protein och lite grejer, okej. Okay. Ja. Dunde så, och sen tog vi en pommes på det. Det var med så va? Ja. Bam! Ja, det var egentligen det vi tog. Och sen tog vi en Cola Zero, vilket är 0 kalorier. Så 778 kalorier var den här måltiden på. Och alltså jag blev inte... Alltså vad sjukt egentligen. Kolla hur mycket min Big Mac ligger på. 708 kalorier, jag ska se. Okej, okay. Hur mycket protein tror du att jag fick i mig? 20 gram. 22. Nära. Hur mycket kolhydrater? Är det procent eller gram? Gram. Jag vet inte, typ 40. 84. Jävlar. Hur mycket fett var det här? Typ 200 gram. Skiter i. 38. Okay. Alltså det var inga ostskivor sådär liksom. Okej, okay. Så väldigt mycket kalorier om man jämför med hur mycket protein jag fick med. Alltså tänk en proteinbar, 20 gram protein i sig ish. Och den brukar lägga runt 200 kalorier. Här fick du 22 gram protein på 770 kalorier. Sjukt. Ja. Och nu luktar det donken i hela min bil. Fan! Damer och herrar, vi är hemma. Och jag vet inte, det har gått lite så. Klockan är 5 nu. Och jag tänker så här, jag behöver PVO lite innan gymmet. Och jag tänker, vad ska jag PVO med? Så, vi har gjort ett hjul här, som ni såg innan. Nu ser man väl, tror jag. Så vi har då Nocco PVO, vi har kaffe, vi har chai latte. Och så har vi det sämsta av allt, vatten. Vatten är väldigt bra att dricka och så vidare. Men jag tänker pre-workout-mässigt. Så vill man ju ha, vad vill man ha här? Om jag ska vara helt ärlig så vill jag nog helst ha Nocco PVO. Kaffe hade också varit nice. Chai latte är riktigt gott, men det är ingen bra PVO skulle jag säga. Jag mår ganska dåligt i kaggarna av chai latte, det vill säga laktosen eller säga. Jag måste gå på om jag säger så. Nej. Så jag tänker så här, vi spinnar bara hjulet och det blir det. Jag är sugen på kaffe om jag ska vara helt ärlig, men Nocco PVO det var riktigt länge sedan. Jag har faktiskt en kvar uppe. Så vi spinnar hjulet och sen ska vi då slakta armar på gymmet. Det kommer bli riktigt nice. Så vi kör bara 3, 2, 1. Let's go! Vad är det där? Det är Nocco PVO! Det är det, eller? Det var från förra gången, kolla. Den är på båda och där. Och då är det här ju Nocco PVO, eller? Ja. Det är Nocco PVO! Fan vad nice! Kom igen. Kolla, här står rackan. Helt ensam. Ajajaj, den här ska jag ta nu. Jag ska sätta mig här. Knäppa den jacken. Ska vi se. Den här var det inte igår jag drack. Alltså jag vet inte hur länge sedan det var. Mm. Det är bra. Fett. Jag provar, får i mig en 200 mg koffein och sådär. Och sen ska jag dra och bara slakta armar. Mer än någonsin. All right, damer, klockan är 21:37 nu. Vad har vi gjort så länge? Vi fastnade lite för CS, lite mer, lite extra, lite så här väldigt mycket. Det har varit några matcher, jag ska inte ljuga. Nu är vi på väg in till stan, vi ska träffa upp en polare. Och han ska göra vårt träningspass idag helt enkelt. Det kommer bli fett som fan. Han sa dock att han var riktigt hungrig. Och jag ska vara ärlig, jag är extremt hungrig. Senast jag käkade var en McVegan och pommes. Kan ni fatta hur hungrig jag är? Och tuggummi har jag nu i käften. Det är det enda jag har. Alltså jag är så hungrig. Så jag tror det kommer bli något käk innan gympasset och efterpasset. Men vad det blir innan passet, det vet jag inte riktigt. Men vi kommer, nu ringer Kasper, nu ska vi se. Hej Kasper! Jag sa väl fort, du måste skriva till Pontus. Kom ett samtal där jag tvungen att avbryta lite tjänst här. Men det jag sa, det är att vi kommer käka någonting nu. Och innan gymmet tror jag. Och frågan är bara vad det blir, jag vet inte. Vi ska försöka komma på typ så här 4-5 olika alternativ. Och skriva det, sätta det på hjulet och snurra vi till varv och kolla vad det blir. För jag måste käka någonting innan gymmet nu. För alltså, jag kommer inte orka träna annars, jag är så hungrig, ni fattar inte, det går inte. Ni som vet, ni som tränar så, ni vet att man
träna när man är hungrig, det går inte. By the way, det är första passet på typ så här två veckor. Nej, en vecka. Jag var sjuk. Ovanligt, va? Tjena, tjena. Vi befinner oss just nu på Söder och vi har ett jul. Och vi har lite olika alternativ här, känner jag. Vi har kebab, vi har pizza, vi har O'Leary's eller så har vi taco bar. Så det kan då bli någonting av de här, känner jag. Jag vet inte riktigt. Alltså allt det här är nice egentligen. Jag tror allt är riktigt gott. Eller allt är riktigt gott. Jag käkar på alla ställen. Och jag är jätteungen så jag vill bara ha vad som helst. Så vet du vad? Vi spinnar wheelet och hoppas på mat. 3, 2, 1, show. Kebab! Kebab blev det. Det är kebab. Fan vad kul. Fan vad gott. Då är frågan om jag får välja vad jag vill. Typ rulle eller kebab eller? Alltså, ja. Det måste ha kebab i sig. Ingen liksom burgare på en kebab. Nej, nej, exakt. Så det ska vara någonting kebab. Rulla eller tallrik. Ja, men det är nice. Det var ganska länge sedan jag käkade. All right, då drar vi till ett kebabställe och käkar lite kebab. Fan gott. Och sen blir det gym faktiskt. Så kebab. Undrar, är det mycket kall? Ja, det är det. Så är det grej. Nice. Det är bra pre-workout. Det är det. Like på den. Kolla på er. Riktigt bra PBO där. De här är det som befinner sig i den här kebabrullen just nu. Det är kebab. Tack. Det är kött. Det är inte veganskt. Och förlåt alla grönsaksälskare och djurälskare. Jag är också en djurälskare, vill jag bara ta om för er. Är den här jackan vegansk? Nej. Jag lägger det i kameran här. Ja, vi är live. Mm. Vi är här, okej. Okay. Alright, vi är på gymmet nu och det är dags att köta lite. Idag blir det arms och lite bänk, tror jag. Vi drog till ett gym som faktiskt är typ ish 24-7. Det är ett satsgym, så det är lite kul. Jag har aldrig varit här innan. Satsbase heter det. Och det är det 300 här. Så det blir kul. Jag har inte gymmat på över en vecka. Det är typ så en av veckor sedan, så vi får se hur det går. Men man måste ju gymma bort kebabrullen, så att säga. Så jag säger inte mer att vi drar till gymmet nu. Jag gör grej. Och jag kan tisa lite om att idag kan det bli en tygbit. Kanske, om man får bra punkt. Yo, look, I ain't saying that I'm rich, 'cause if I'm honest, I have never been. But when I look at all these other kids, I feel just a little bit ahead of them. You should know the business is competitive. There's a lot of people that I'm better than. Even veterans ain't got the knowledge I do. I've been reinvesting all I ever spent. Stop pretending like you poppin'. Who been out here making profit? Told my mama that I got this. I wonder if she noticed what my job is. I don't know how I'ma make it, but I know no matter what, I'm finna find a way. All my homies finna eat and I ain't letting no one on my team look at an empty plate. Yeah, yeah, yeah. Went from a boy to a man, ay. Every day been making plans, ay. Okej, så det här klippet så råkar Daniel filma i slow motion, så då blev det inget mikrofonljud i klippet. Så jag får dra en liten after-commentary, så tjena tjena. Det jag då ville säga var att gymmet stängde klockan 12.00 och vi trodde man kunde vara där länge, men det kunde man tyvärr inte vara. Så det blev ett pass på ungefär 45-50 minuter. Och medan vi var på gymmet så släcktes allt ner, alla lampor blev, ja, det blev helt kolsvart i gymmet och all musik bara stängdes av från en sekund till en annan liksom. Vi blev livrädda och jag filmade lite från min telefon hur det såg ut då, så det får ni se nu. Okej, så vi står här nu just nu och gymmar. Gymmet stängde nu 00.00. Allt blir helt coolt. Det går ju att vara borta. Jävlar. Ja, men då så. Nu är jag hemma. Klockan är faktiskt 02.10 nu. Och ja, det blev ganska sent. Jag skjutsade hem grabbarna. Och jag kom hem, tog en dusch och så vidare. Dock har inte jag käkat någonting nu. Och ja, förutom kebaben. Kebaben var det sista jag åt. Och jag tror inte det blir något mer ikväll, om jag ska vara helt ärlig. Klockan är 02.11 som sagt. Och jag ska upp ändå hyfsat tidigt imorgon. För imorgon är det musikgibbet, vilket kommer bli sjukt kul. Så jag ska med där, gibba ett lag. Det kommer bli sjukt kul, så jag ska lira det imorgon. Och jag tänker att, hur länge var jag skulle köra här? Det var till 11 någonting tror jag, 11.30 eller någonting, 11.15, något sånt där. Så jag tänker att jag kommer gå upp imorgon vid typ 10 tiden tänker jag, 9-10 någon gång där. Komma på lite idéer till frukost och så vidare. Sätta dem på djuret och spinna ett sista varv. Så blir det nog en sista måltid imorgon med hjulet. Och alltså egentligen nu tänker jag efter, fan vad konstiga grejer jag har käkat idag. Alltså våfflor till frukost, en McVegan burger till lunch, en
Nocco PVO som jag drack. Och sen satt jag och spelade CS i 3 timmar efter det. Det var till för att jag skulle dricka en sån där gymma, men det gjorde jag inte. Och sen käkade jag en kebabrulle. Ja, det är en konstig mix där, men jag ska vara helt ärlig. Just det, jag har inte lagt in kebabrullen i livesam. Och det ska vi göra nu faktiskt. Så vi går in helt enkelt. Och den får bli på middag tror jag va. Då blir det kebabrulle. Nu vet inte jag alltså hur mycket kebab och sås och allt det där gram. Det är omöjligt egentligen för mig att veta hur mycket det var. Jag vet inte, jag tar en kebabrulle medium här på 705 kalorier. Det känns typ någonting så. Ja, det skulle kunna vara möjligt. Så den landar på 705 kalorier. Och vi ska kolla lite innehållsförteckning och sådär. 27 gram protein. Vi har 78 gram kolhydrater. Vi har 30 gram fett. Och så har vi lite, ja, så kan man säga omättat fett och mättat fett och så vidare. Jag lägger en screenshot, det kommer upp på skärmen här. Så får se ni kalorier och allt möjligt. Då ska vi se hur mycket vi har käkat idag egentligen. Nu hamnade den på nästa dag, ser jag redan nu här. Om vi måste gå tillbaka. Jag har egentligen 936 kalorier kvar om jag vill öka till den vikten som jag ska egentligen göra. Men som sagt, det var ju undantag idag. Men nice. Vi har lagt in allt i live som fett. Ja men grymt. Jag känner mig nöjd där. Jag tänker att jag går och lägger mig nu direkt, för det är det jag måste göra. Och sen går jag upp imorgon och så hörs och syns imorgon, helt enkelt. Godnatt på er. All right. God morgon allihopa. Okej, så jag vaknar nu. Vilket är extremt sent. Klockan är hela... Klockan är 11:28 och jag vaknade nu. Och om inte jag är helt fel så får jag nog käka vad jag vill nu. Julet bestämmer inte längre. Jag tror klockan har stigit över 24 timmar. Men det sjuka är när jag tänker på det att det senaste jag käkade var en kebabrulle. Och det var riktigt länge sedan egentligen. Alltså vänta, det är över 12 timmar sedan. Det här är inte bra. Det är verkligen inte bra. I alla fall, det betyder att jag får käka vad jag vill nu. Och julet bestämmer inte längre. Vilket är typ skönt. Men satan vad länge jag sov. Eller kanske inte jag gjorde egentligen. Jag somnade typ i 03 någon gång ändå. Julet bestämmer i alla fall inte längre. Jag ska upp nu, göra en frulle, sätta mig i datorn. Och så får ni se vad det är för frukost när jag väljer. All right allihopa, nu har jag hämtat min frukost här. Och det blev typ en klassiker. Det är gröt, det är fiber och havregryn. Och så har vi en klick jordnötssmör som ni ser. Sen har vi en banan skivad, en ganska liten banan dock. Och sen har vi sojayoghurt, eller vad det är, jag vet inte riktigt vad det är. Vaniljsmak. Och sen har jag lagt upp det till en rör. Det ser ganska äckligt ut, jag råkar mikra gröten lite för länge tror jag. Jag gick iväg så länge, sen kommer jag tillbaka och kikar. Jag mikrat i 2 minuter på typ 900 grader eller watt eller vad det är. Exploderar och grejer här typ. Men det här är ganska gott. Så har vi en persika på det också. Så det blir gott. Det här ska smälla i mig nu. Det är, man får i sig helt kan med protein. Du får i frukt, du får i carbs och allt möjligt. Så det är nice och lite fiber och sådär. Jordnötssmören, jag vet att det inte är jättenyttigt och bra. Mycket fett och sådär. Men vad fan. För mig fungerar den här frukosten fett bra. Jag blir bra mätt. Jag tycker det är gott. Och det är betydligt bättre än att käka massa mackor med ost och grejer på. Så det är nice. Så här ser min frukost ut om jag skulle få välja. Sen såklart skulle jag ju då föredra något annat för det här. Något som är lite godare såklart. Men nu när man ändå försöker komma tillbaka lite till träningen. Alltså det är det jag säger i mina videos. Idag tillbaka med träningen. Jag har bort den i 2 veckor och så vidare. Men det är såhär, fan, jag är bara ärlig med det. Alltså grejen, jag har ett nedsatt immunförsvar. Det är extremt dåligt. Som jag säger, alltså jag tror att Sverige är sämst immunförsvar. Jag kan bli sjuk sådär. Har jag varit och tränat, går ut i tisha. Eller du vet såhär, jag bara är lite kall efter gymmet när jag är som mest mottaglig. Jag vaknar upp och blir sjuk dagen efter. Om jag vet inte vad, alltså det är såhär, jag blir sjuk så lätt. Och det är såhär, jag försöker vara så jäkla noggrann med hygien och så vidare. Sätta händerna hela tiden efter mitt gympass eller bara när jag varit ute. Alltså när jag gör grejer, alltså hela tiden, jag tvättar händerna hela tiden. Alltså jag tänker extremt mycket på det. Så jag fattar inte riktigt var det kommer ifrån. Jag käkar vitamin, jag gör min grej liksom. Så det är onajs, det är fett jobbigt. Det kan bero på min sömn, att jag somnar sent. Det är typ det är det jag tror. Och men vissa dagar somnar tidigt, så det är så här, jag vet inte. Ja, det är jobbigt. Damer och herrar, jag ska smälla i mig den här frukosten nu, må lite gott, kolla lite YouTube här, tänkte jag. Det här är fan bra. Med det sagt får jag säga tjena, hej, läget, nice. Och glöm inte att följa mig på Instagram också. Jag uppdaterar lite mer där. Jag heter SampeV2, dock har jag en annan Instagram också. Den här har jag haft, alltså innan jag startade min SampeV2 Instagram. Jag har haft den här i flera år. Jag heter Samuel Stroniger. Jag har börjat lägga upp en massa random grejer där egentligen. Det är gym-related, men det kan komma upp lite random grejer också. Och det här kontot bryr jag mig inte riktigt om vad jag lägger upp för grejer. Så det kan komma riktigt skumma random grejer där. Ser det lite som en privat Instagram-konto som jag ändå har offentligt. Så in och följ den också om du vill, heter Samuel Stroniger där. Annars för lite
real updates för Sampe V2. Och så får ni gärna kommentera någonting i beskrivningen, vet inte, kommentarsfältet. Och glöm inte, kolla in Livesums app som jag använt i den här videon. Extremt bra, bara ladda ner den, testa den här. Testa gratis versionen om du bara känner det. Jag kommer lämna två länkar i beskrivningen. Glöm inte, kolla in det. Det är i samarbete med Livesum. Glöm inte bort det, viktigt att säga också. Annars säger jag tack och hej, lever på steg. Tjena, tjena. Och nu kommer lite extra material från när vi var på ett ställe som heter Jump, som ligger ute på Värmdö där jag bor. Och de bjöd dit oss att hoppa lite, jag och mina polare, när det var stängt helt enkelt. Jäkligt schysst ut av dem och det var riktigt roligt. Det här var för flera veckor sedan, men ni får se det nu. Så tjena, tjena. All right allihopa, dålig kraft då, dålig kraft där. Skitsamma, all right allihopa, vi är utanför Jump Trampoline Park. Park. I alla fall i Värmdö marknad, på Värmdö. Man säger inte i Värmdö, ni som säger det. Man säger på Värmdö. Och här bor jag faktiskt. Eller jag bor inte här, men jag bor på Värmdö. I alla fall, vi ska in här, hoppa lite. Jump ska till mig och bara, tja, vill inte ni komma hit? Alltså du och dina polare och hoppa lite. Och filma en video här. Vi bara, absolut, det är svinkul sånt där. Jag har inte gjort det här på skit länge. Okej. Jag ska vara ärlig, vi var här för typ 2 veckor sedan. Vi filmade en video därifrån, vi blev fett nöjda, det var skitkul, allt var skitnice. Sen så råkade Daniel bakom kameran här formatera minneskortet och radera allt härifrån. Så nu är vi här igen, vi är här 2 veckor senare. Vi är här igen, tjena tjena. Och skoppa lite igen, det var kul ändå. Så det är skitsamma, vi drar hit igen, hoppa lite. Jag var grej, man får köra massa grejer här inne. Men innan förra gången, då var det flera år sedan jag hoppade på såna grejer. Men nu har man lärt sig lite grann sen, så det ska bli jäkligt kul. Vi är väl en 7-8 poler tror jag här inne nu. Och ska bara gå in och jävligt kul, hoppa runt här. Där ligger precis i Värmdö marknad, så det är skitkul. Och fett schysst till Jump och bjuda dit oss. De är då stängt nu egentligen, så de öppnar upp det för oss. Så att vi får vara helt ensamma, så det är skitkul, skitnice. Så vi rullar in, jag vågar i, ha det kul. Häng med. Ah! Jävla DJ alltså. All right, vi är inne på Jump nu. Och så här ser det ut faktiskt. Fan, vi filmade det förra. Vi filmade det för 2 veckor sedan, så det känns som att man bara säger. Det låter som att vi aldrig varit här. Det låter som att vi aldrig varit här. Okej, vi har aldrig varit här. Nej, men det är riktigt nice. Det finns ju massa olika studsmattor och skit där. Så bollhav, jag vet inte, massa grejer. Så vi ska egentligen bara latcha runt basketkorgar och allt. Jag tänker att vi gör något roligt. Jag tänker typ dulle. Jag vill få dulle och flyga upp i taket. Det blir... Fånga sådana här. Ja, fånga sådana här grejer upp i taket. Det är mitt mål med videon. Ja! There's not a single day that passes without you on my mind. Not even 1 minute can end up before you come around. I yearn for the days when I see your face here before me. I long for the time to hold me. We're live. We're live. Okay, so what we're gonna do is that we're gonna get Daniel to fly so jäkla högt. Yeah, we're gonna get him to fly so high as possible. So we're gonna get a cross there, so we're gonna set it up. Så när han får liksom mer studs. Sen ska vi liksom boosta upp han rätt upp i luften här då. Och ner. Han kan komma. Det här blir intressant. Jag tror, Tela, du tror jag kommer. Jag och Kåre boostar upp han. Ja! Vad gör du? Du tror han tvekar. Han tvekar, det är första alltså. Oh! Det är en MBN som du förlorar på Mirage. Åh! Oh, oh, 3, 2, 1. Alltså, det här är fint alltså. 1, kör! Vänta. Gud! Jag tappar balansen! Ey, brorsa mot brorsa! Alltså han kommer så här. Utmanarna redo? Ja! Gladiator redo? Ja! 3, 2, 1, 0! 10 poäng till utmanaren!